Vi som är systemtekniker här på HMS Karlskrona arbetar med att se till att våra system fungerar som de ska. Vi har spanradar, tekniska stridsledningssystem, sambandssystem, navigationssystem. Klimatet här i Alenviken och även då Indiska Oceanen är ju väldigt speciellt. Det är varmt och fuktigt, mycket salt, även mycket sand. Och det påverkar ju framförallt våra sensorer och ja, delar som sitter utombords då. Vi får ju underhålla dem nästan dagligdags. Vi har att spola färskvatten på dem då och torka av och spraya lite sådana vattenavdunstande medel och grejer. Våra arbetsuppgifter består dels av övervakning av skeppstekniska system. Det gör vi här inne i maskincentralen. Och sen har vi arbeten ute i maskinrummet med kontroller på plats och reparationsarbeten. Den stora belastningen kommer ju när vi kommer ut i maskinrummen. Där är ju dels hög bullernivå och sen har vi även en varm miljö. Det är ju inte AC-tempererat som i övriga fartyget då, som vi har med här i maskincentralen, utan det är ju uppåt 45 grader varmt i snitt och med varma punkter på uppåt 60 grader. Jag är elektriker ombord på Norska Skrona. Jag går runt och ansvarar för elunderhåll och reparationer av elsystemet när det är trasigt. Jag får ju vara väldigt påhittig när jag arbetar. Hitta på sätt att reparera grejer som har gått sönder. Jag kan inte, har inte med sig så mycket grejer som man kan byta ut allting. Ganska givande och väldigt roligt. Vi skråmäckar ombord. Vi har underhåll på fartyget. Reparerar allt som går sönder och vår arbetsplats är ja, hela fartyget kan man säga. Det kan ju vara, ena dagen är vi på bryggan och andra dagen så är vi i maskin och jobbar. Så att, vi har ju vår verkstad som vi utgår ifrån. Mycket dörrar och lås som går sönder. Mycket rör i maskin och ja, vattenrör och allt möjligt. Än så länge har vi inte hittat något som vi inte kan fixa.